Universal Interactive Studios production. You better come up, rather than stay. Varmt välkomna ska ni allihopa vara till den första Let's Play på The Mr. Banana Boy på väldigt länge. Jag är såklart The Mr. Banana Boy. Yes, efter ett intresse av att kolla på Just Gamer så har jag bestämt mig för helt enkelt att återuppliva den här YouTube-kanalen som har varit ganska övergiven sedan 2013. Precis, jag började för ganska länge. Sorry för det. Jag började ganska länge sedan 2011 med att göra YouTube-videos en Let's Plays. Två år sedan så la jag ner med The Mr. Banana Boy och Let's Plays och sådär. Nu så jag gick jag istället vidare till att göra andra typ av gaming-videos. Men nu så har jag äntligen efter många om och men bestämt mig för att påbörja att göra nya Let's Play-videos på Snellskrik. Och att vi alla ska njuta tillsammans. Så det finns inget mer att göra än att kicka igång. Kolla på, okej, ska se. Vad ska vi ha för namn tycker ni? Jag tycker vi ska ha någonting kreativt. Ska vi se, jag har en idé. Så. Där. Så. There we go. Manku. Det kommer exakt vara ett jättepassande namn. Okej, nu jävlar blir det hardcore shit. Hardcore action. It's loading. Är ni redo? Jag är sannoliken redo. Ska vi säga, vi ska nu ta experiencea något otroligt. En cutscene på Xbox. Hur kommer det se ut? Ja, det får vi alla se. Efter allt sagt och gjort. Han har alltid, det är alltid Crash som har gjort fel. Det är ju Cortex som har fan plockat fel motståndare mot honom. Varför ska alltid Cortex skylla ifrån sig? Kan han inte bara säga, du har rätt, men jag ska förbättra mig till nästa gång. Och förresten, you know what, jag kommer bara ta och skippa här, för det tar så lång tid och jag har ingenting att säga om den här cutscene sen. Så jag tar och skippar det och sen så kommer vi, ni kanske inte få höra så mycket i redigeringen. Nu är vi det här, yay! Här har vi Cortex, yay! Tjena Corny, hur är det med dig då? Varför har du jävla såhär schackmönster på dig? Gillar du schack eller? Schack you! Hoppas inte att du kommer synas när vi väl ses. Vi kommer inte se honom förrän väl betydligt längre in i spelet. Han har med sig sin nya kollega. Som någon som då, vars namn är Crunch Bandicoot. Och han gillar lite crunch. Jag gillar cringe. Hur som helst, han kommer att dyka upp betydligt senare i spelet. Först, han kommer att vara bossen på varje warroom som vi kommer att ta oss igenom under det här spelets gång. Så vi kommer att se honom 5 gånger som bossen. Sen får vi se, vi kanske ser honom någon gång tidigare. Eller senare. Nu får vi se. All right, nu är vi redo, yay! Så det här är obviously ett plattformsspel, så som ni säkert har talat om när jag spelar Crash Bandicoot. Okej, ska vi se, det är 5 levels i sin helhet. Såklart ska man börja med nummer 1. Arctic Antics, jävligt bra namn där. Arktik, vad ska man kalla det på svenska? Hur som helst, här har vi en mask som kommer att vara just vårat adversary under den här tiden i det här spelet. Inför Warp Room 1, det är en elemental mask efter en annan. Och jag står ner förresten att Cortex skapade naturkatastrofen med hjälp av dessa masker. Som då han har hittat, skaffat. Jag vet inte, de har aldrig förklarat vart de kommer från. Ärligt talat så är det svårt att avgöra det. Jag vet att Crash Bandicoot 5 har typ försökt adressa detta. Men inte det här spelet. Så det är ju inte så oväntat. Hur som helst, det här spelet släpptes 2001. Det här var ju liksom det första spelet som släpptes. På inte bara Nintendo-konsol utan på PlayStation 2 och såklart Xbox, den versionen som ni ser här. Och det innebär då att det är lite bättre grafik. Sen så har hela spelet fått lite blandad kritik på den tiden. Den har tyvärr inte blivit så här en riktig klassiker som många andra Crash Bandicoot-spel har. Jag menar originalspelen från 96, 97, 98 har alla blivit klassiker som alla kommer ihåg och pratar om. Det här spelet pratar folk om, men det är knappt någon som faktiskt säger att åh, det här är mitt favoritspel. Det är en nostalgi som talar. Men skulle någon verkligen gilla Crash Bandicoot i Wrath of Cortex som man skulle plocka upp och spela det här spelet idag? Det är något jag inte kan veta och ärligt talat är något jag inte riktigt vill ta reda på själv. Ska vi se. Det här spelet släpptes ju. Det här spelet blev olika. Det här spelet fick ljummet mottagande. Inte så många älskade det.
Det var inte så att folk hatade det, men det var inte heller någon som riktigt älskade det. Kritikerna sa att det var ganska mid. Att det var helt okej. Det stålde ju dock platerna på PS2 över 1000 kopior. Men let's be real, de flesta spel som släpptes på multikonsoler som inte var så exklusiva, de släpptes oftast, de blev oftast platina hits. Så bara för att säga att det blev en platina hit så betyder det att det faktiskt betyder så mycket. Ska vi se, så här är vi på duscha, dusch, do. There we go. Ska vi se, så, ska vi ta och knäcka lite här. Ui, crash, crash eller dash. Crash eller boom, som Tobbe Blom sa i Lärtalajban för länge sedan. Ska vi se, så, här har vi en pingvin. Urväger med dig, Pelle Pingvin. Eller Jasper Pingvin. Eller om ni säkert minns den tv-serien. Det minns inte jag, men jaja. Ska vi se, vad har hänt nyligen? Jo, Kishti Tomita har ju blivit sparkad från Idoljuryn. Och Alexander Kronen för den delen. Det har inte avslöjats än vem det är som kommer att bli ta över Idoljuryn-positionen. Det ryktas om att det blir Peg Parnevik. Sen som det blir en fjärde, det vet jag inte. Skulle jag välja som producent, hade jag varit såhär fritt val med vem som helst, så hade jag faktiskt valt Chris Clefford. För han är musikaliskt intresserad, han kan sång, han är jävligt duktig sångare och jävligt ganska sympatisk. Han är såhär lagom, som det ska vara i just det program som Idol. Jag tycker att så som Idol har varit under senare tider, det här med att de var såhär superpositiva, det tycker jag är lite tråkigt att de har gjort. Oh my god, oh my god! Helvete! Jag föll nästan ner. Skönt i alla fall att jag är på en death route. Som ni kan se så är jag på en death route. Men vad fan, byt musiken då! Fan, det är signum med såhär death route i Crash Bandicoot. Att du ska byta musik till något mycket såhär allvarligare, något lite mer dödsartat. Men här så kör man bara samma tune oavsett vad. Vilken besvikelse! Och här kommer en skit. En skidåkare som åker genom samma ställe hela... Oh my god! Ska se... Oh my god! Herrejävlar! Oh my god, så... Okej, bra, nu kan jag dö. Det grejen är att nu när jag har ändå tagit den där gemmen, så finns det ingen anledning för mig att gå tillbaka till så här startpunkten för att få tag på, för att kunna gå tillbaka. Det är liksom så här. Det är liksom ett komplement när man får en power crystal eller gem eller något sånt där. Power Crystals är ju nödvändigt för att kunna avancera vidare till bossarna. Men att samla upp gems, det är också en bra idé. För då så, för samla upp Power Crystals. Men samla upp gems, då är det för en 100% completion. Vilket innebär att man såhär 100% i samlingssaker. Så det innebär att man faktiskt kan såhär 100% i spelet. Men sen så överraskande nog, Crash Bandicoot är ju faktiskt en sån franchise. Som originalspel på PlayStation. Man var tvungen att ha 105% spelet. Så det innebar att hade man 100%, då vann man faktiskt inte, alltså man faktiskt inte så här extra bonusen eller vad det var för någonting. Jag vet inte vad man fick, men det var i alla fall inte så att man fick faktiskt inte just det man förtjänade och ville ha. Så det var ju lite tråkigt. Men i det här, ja, jag vet inte tusan, det här spelet är en jävligt jobbigt att completa. Om någon av er är så här, om ni har någon så här completionist inom er, så lycka till med att completa Crash Bandicoot The Wrath of Cortex till Xbox, PS2 eller GameCube. Och nej, jag är inte sponsrad någon av dem. En av dem är ju borta. Alltså, en av de spelstudiorna. Typ Europe! Oh my god, nej. Ja, jag har i alla fall bonusomgången. Vänta, är det så? Ja, det är så. Good. Skönt. Nice. Yes, nice. Så, då är vi där borta. Och jag ska ta den där. Yes, jag är så jävla skillad. Du ser dunkeli dunkeli dunk. Alltså, ser ni på träden där uppe? Det är bara jävla såhär 3D-bollar som du har satt såhär i bakgrunden. Ja, där har vi det. Nej! Fan, helvete. Jag dör ju bara. Varför? Ja. Ui! Crash eller dash. Crash eller crash eller boom. Då har vi ett till liv där borta, så. Alltså, jag har ju så här lite så här sämre sikt, fast egentligen inte, för att jag har en så här stor dator under mig, under tvn, som jag använde för att ställa in klipp på. Det fanns en tid då jag använde min... Det finns en tid då jag använde så här en kamera och spelade in klipp via. Medan nu så använder jag ju det här istället.
Och det fungerar ju, ja, lite bättre. Alltså det blir i alla fall en properly inspelad skärm. Men jag skulle inte vilja säga att det som är typ så här stora förhindret när man väl spelar, när man spelar in gameplay med en kamera, det är ju så att ljudet är så jävla dåligt. För skärmen är väl inte något problem med. Och grejer, men vad, nej! Jag bellyfloppade istället för att passa glida.